Hej och välkomna till årets draftlottning för Paketeers Fantasy-liga. Säsongen är alltså 2014-2015. Jag heter Johan Nordström och vid min sida har jag alltså Emil Nyström. Jajamän, det ska bli otroligt spännande det här, Johan. Ja, välkommen till ligan. Tack så mycket. Men vi ska köra igång direkt med lottningen. Så Emil, vill du ha äran att ta den första, det första laget ur skålen? Ja, vi kan ju börja med att skaka runt den här lite grann. Precis, vi skakar runt den lite grann. Och det laget som då får välja spelare först i draften är Dunlop Disciples. Dunlop's Disciples alltså. Det är ju intressant, för det är ju nämligen kommissionärens eget lag. Ja. Man kan ju ana en riggning redan nu. Ja, ja, det tycker jag. Diskvalificering av Dunlops. Precis, potentiellt så diskar vi Dunlops. Nu tar jag då den andra. Nummer två. För de som inte förstår. Password is taco. Mm. Det är spännande här med matlag. Man vet aldrig riktigt hur det ska gå. Nej, det kan ju bli vilken mat som helst. Ah. Tacos. Nummer tre. Sebbes Spine Shankers. Stenhårt namn. Ja, oh, gud. Och Sebbe, han har ju inte att leva upp till i år, kan man ju säga. Han kom ju faktiskt trea i föregående års säsong. Okay. Så att, spännande. Ja, det ska bli spännande. Lycka till, Sebbe. Lag fyra då. Los Tranquilos. Jag är inte så bra på spanska, men något sånt. Det minns jag inte alls vem det var. Det kan bli giftigt. Ja, det är... Nummer, vad är det, fem nu? Jag tror att det är. Springfield Isotopes. Det är ju alltså jag. Ja, du. Och jag kom ju faktiskt tvåa förra säsongen. Ja. Så det båda ju gott. Ja, för din mamma. Ja, precis. Mm. Och då är det min tur att dra. Nu minns jag inte vilket lag, nummer det var i ordningen längre. Men nu är det alltså fjolårsvinnaren, det är Vatjon Vatos! Ja, vi önskar dem inte så mycket lycka till. Nej, de har alltså två, inte mindre än två segrar på raken. Ja, ja. Skitlag. Då ska vi se här. HC Bajsröven. Men, det är ju du. Jajamän, det, ja, jag hoppas ju på vinst. Hårt att komma in så sent med nu med liksom rookie-året också. Ja, ja, men det, ja, jag har mina taktiker. Så att just det. Men eftersom vi faktiskt kör en så kallad snake draft, ja, så får ju du då ganska täta draftval. Ja, jag tror det kan vara till min fördel. Ja. Ja, näst sista laget då för draft, det är alltså Rochester Americans. Fjolårs jumbon, om jag inte minns helt fel. Du har ju mycket att leva upp till, kan man säga. Eller, eller nej, motsatsen. Du har ju mycket och du har ingenting att förlora. Nej, mycket, mycket spännande där, tycker jag. Och den sista då, det borde ju den som har det här laget veta. Ja, precis. Skönt HC. Ja, skönt HC. Skön THC. Ja. Jag vet inte. Det är ju ingen som vet om att det här är digitalt. Spännande. Ja, men ska vi ta och titta på grafiken här då. Ja, Emil, nu har vi alltså fått den här draftordningen sammanställd. Vad tror vi? Ja, jag tycker det ska bli väldigt spännande att se här första valet, om det blir Ovechkin, Stamkos eller Crosby som väljs i första rundan. Det är lite svårt att avgöra. Det är som helt olika speltyper och ja, det blir spännande det här. Du har ju inte första valet, så du kanske kan säga vilket du skulle ha tagit. Ja, jag hade nog valt Stamkos i år faktiskt. Jag tror att en frisk Stamkos kan nog skjuta mycket och göra mycket mål. Det är min tippning. Crosby och Ove, ja, de har ju inte sett riktigt lika fräscha ut som de har varit tidigare. Ja, nej, det är möjligt. Men nu går vi alltså rakt in i draften. Vi ses ikväll klockan 9. Yeah.